viktig nytestamentlig, grundläggande nytestamentlig fråga. Och det är ju egentligen det som är just det så kallade tredje ämnet. Alltså förhållande till Gamla testamentet. Vi kunde ju säga det då i formen, inte här nu bara det hela vad Gamla testamentet är i allmänhet om Gamla testamentet, men ur den aspekten Kristus i Gamla testamentet i skriften. Det är ju nu dessa advent som kommer, adventstexter som är tagna ur Gamla testamentet, det är ju här högmässotexterna i synnerhet och aftonsångstexterna evangelieboken. Där är ju Gamla testamentet mycket mer representerat än Nya testamentet. Alldeles i motsats till hur Gamla testamentet är representerat i den nya. Men det finns ju nu profettexter och det är sådana som sen gammalt i själva verket ifrån begynnelsen har uppläst och uppfattat så som djupast syftande på Kristus och hans ankomst. Vi vet ju att Jesus själv har så lärt. Det är ju dessa anmärkningsvärda ord som till exempel han hänvisar till Moses och säger om mig har den han talat. Och detta i Johannes, det var ju Johannes evangeliet. Och i detta i Lukas 23 kapitel som vi så ofta kommer, han undervisar lärjungarna, går igenom skriften med början på Moses. Och det blir således det att Kristus är nu omtalad, angiven med ifrån början, således i hela skriften, hela Gamla testamentet. Det finns ingenting som inte har relation till honom. Och detta är ju nu något som är inlagt i själva verket i Gamla testamentet självt. I och med det att det framträder så som Herrens ord eller Herrens gåva. Hela skriften är ju en gudomlig gåva. Och det som således skildras där, eller är givet där, det är nu givet att bevaras ifrån släkte till släkte. Detta är synnerligen viktigt, men är detta uttrycket som förekommer ju så pass ofta i Gamla testamentet, det har jag det intrycket av att det förbigås med utan att man fäster någon större uppmärksamhet vid det. Det innebär ju således detta att skriften är med i den dagliga gudstjänsten, i den dagliga andakten, och det är ord som är för varje generation, tid efter tid, släkte således generation efter generation, och tidsåldern, om man så säger, efter tidsåldern, alltså från hur en
det skiftar. Där i ligger ju då naturligtvis också att det som är nu historiskt bundet vid en viss tid i historien, skildringarna som där finns, det har till uppgift att skildra just det och bevaras som en hågkomst, alltså utav det historiska tillfället och det historiska händelsen. Så har vi det ju när det gäller utberättelsen om Egypten, fångenskapen i Egypten, befrielsen där, Herrens ledning utav Israel genom öknen, blicken vändade mot det utlovade landet. Det är verkliga saker som har förekommit, och det sägs att detta ska bevaras i minnet. Man erinner om det. Och till exempel påskhögtiden är ju direkt redan i Gamla testamentet, så är det ifrån början angiven så som det. Men vad ligger då i denna hågkomst? Jo, det ligger ju omedelbart inneslutet att det är betraktande då utav Herrens gärningar. Det är ju han som är hans verk. Så har vi då detta till exempel i den dagliga morgonsalmen, psalmerna 145. Jag vill upphöja dig, jag vill prisa din höghet, betyder ju det. Min Gud, du konung, och lova ditt namn alltid och evinnerlig. Jag vill dagligen lova dig och prisa ditt namn alltid och evinnerlig. Och så kommer detta släkte beprisar för släktet dina verk. Det ena släktet ska för det andra och till det andra beprisa dina verk och förkunna dina väldiga gärningar, ditt majestäts härlighets glans, vill jag dina underfulla verk vill jag beundra, vill jag begrunda. Detta med de underbara verken, dina gärningar, det är ju också ett som mycket ofta förekommer. Nifle och fecha asapir. Jag vill berätta, förkunna dina underverk, dina underbara gärningar, dina under. Det är det som i på grekiska sedan heter mysterion, hemligheterna, Guds hemligheter, hans underfulla verk. Alltså det som man begrundar där också när man ihågkommer befrielsen i Egypten, det är den Herren som handlar, hans verk, och att detta är hans underfulla verk. Alltså man begrundar det som uppenbarar sig i honom, i denna. Alltså det är något, där verkar och uppenbarar sig han som har skapat allting, som är ifrån begynnelsen och som är frälsaren. Man såg således i det där berättelsen om tåget ur Egypten också väsentligt framträda den frälsande Herren. Och det är ju en bild detta ända ifrån början utav mänsfolkets och mänsklighetens fångenskap under den onda makten, världen, kosmos, och dens befrielse genom Herrens arm
Herrens verk. Så mindes man det. Och så begrundade man det. Från släkt till släkt. Och detsamma gällde om profeterna, följande profeterna. Ty Moses var ju en profet. Den första bland, och främste bland profeter. Som ju Herren hänvisar till också. Kristus hänvisar till. Men när vi då således har dessa, då ligger där i att dessa ord som blir givna i skrift, i helig skrift, det vill säga att bevaras från släkte till släkte utav de andra profeterna. Jesaja, Jeremia, Hesekiel och Hosea, Joel, hela vägen. Det var så på samma sätt med dem. Det var riktade till och till sin tid och till det folk som och som för vilket det vore talade. Men det vore Herrens ord. Profeten kommer inte först göra ett orakel och sedan några tider efter så får man för sig att detta är nog inspirerat av Herren, av Gud, utan det var ifrån början givet såsom Herrens ord. Och då gäller de samma där, att det som bevaras och ihågkommes. Det ihågkommes så erinner om den tid och det sades. Men också uppenbarar sig ju Herren här den eviges verk och vilja och gåva. Och den skapande Herren, den frälsande Herren, den dömande Herren, förlossande och som således är ifrån begynnelsen och till nu är och till framtiden, till den, till det kommande. Det blir ju då så ifrån den synen eller den upplevelsen utav Gamla testamentet var det ju inte någon konstruerad idé att här således överallt finna Kristus. Därför att Kristus är ju Herren. Han har ju till och med det högsta gudomliga namnet, detta outtalbara namnet som är återgivet, så vill säga omskrivet med ordet Herren. Så överallt där det står Kyrios, att säga den grekiska versionen utav Gamla testamentet, där är ju Kyrios både Herren Gud och Herren Kristus. Och han är ju med ifrån första kapitlet. Det är ju så starkt betonat såsom något, det som verkligen är grunden till exempel i Johannes prologen, som var i begynnelsen ordet och som var hos Gud och var Gud, genom vilken allt har blivit till, utan vilket ingenting alls har blivit till utan. Eller vi är inne på det som vi läser här ibland. Kolosserbrevets första kapitel, där säger Paulus i samma sak, så starkt betonat, och det är i samband med frälsningen. I honom är förlossningen, Gud vår frälsare,
som har uttagit oss ur mörkrets väld och försatt oss i sin kärlekssons rike, vilken vi har förlossningen, våra synders förlåtelse, han som är den osynliga Gudens avbild, Protopopos Pansisk Tisius. Han är Herre. Och denna Herren, detta är det outtalbara namnet, det kan således inte uttalas, men dess innebörd är tydligt angivet i de tre leden, den som är, den som var, den som är, den som heter är, jag är, ehje, den som var ifrån begynnelsen, och den som skall vara, den kommande. Så står det ju i Johannes uppenbarelse, till exempel första kapitlet, två gånger. Alltså är Kristus den Herren som var ifrån begynnelsen, som nu är och som är den kommande. Och han talar således själv också i skriften. Alltså det är skriften talar om honom, men det är jag som talar, det är denna samma Herre. Därför är det också Kristi ord ifrån begynnelsen. Och där är texterna nu som jag nämnde det. Då blir ju tonvikten på det kommande. Annars är ju det meningen att det hör ihop i ett som var från begynnelsen, är och skall vara från evighet till evighet. Således var det något helt självklart och nödvändigt att man mötte Kristus i hela skriften, ifrån Gamla testamentets första bok, genom alla profeterna, genom psalmerna och sedan till änden.